Fredrik Sjödin på banan, Team Antihero, ett av Sveriges absolut vallaste team. Tyvärr, du vinner ingen Rockstar Kids idag heller. Isabel Back de hårdast, snyggaste bilderna på tävlingen. Mattias Jönsson, den dömde spiken från Sundsvall. För Hagstorutbildning. Jo, han har gått på hypologprogrammet. Det är han behövt. Ja, Oskar Borg är utsatt. Min kära kompanjon från Sundsvall. Han vinner en Rockstar Kids. Han har inte riktigt tittat med högstklass i alla stormen. Fredrik Persson, det står bak axeldelar, han är från Överhamn. Perfekt sponsor har det här. G46, Sandén, stark Junterna. 2JZ-motor, Tractive. Jag fick se Lennart Martinsson i den här. Oj, någon snäll som har byggt en liten avåkningszon här till Jens. Ja, det har inte kvar kontroll om man ska pysa med liften. Lennart Martinsson, långa enkelt. Lång större kurva. Det är högstameran. Så brett och så bra så bra. Jim Nordqvist, Örvik. Alltid lika färg på färgen. Och jag har någon här just i Strömsund, där det inte bara är i början så är det ytterst uppskatt. Johan Halvarsson alltså, den gröna Nissan S15. Han har varit kallad för Johan har varit kallad för Hollywood. Nu är den här bilen så fantastiskt rosa i färgen så jag behöver inte vara glad. Olofsson, han är från Djurholm utanför Umeå. Varför bilen är grå för? Ja, det var den enda användningen han kunde ha av järnsubstans. Det behövs han smetar över hela bilen. Det finns med andra ord ingenting kvar där i huvudet. Det var ju ingenting. Ihop med händerna publiken, vi kan upp. De går ju något så otristligt. Tänk att dra av. Och den gråa Audi. Oj. Ja, det blir lite annorlunda här, men det är... Här är det inga mångmiljonbudgetar och grejer, utan här är det rent hemmajärn. Man har provat och fixat och grejat och allt sig. Det har varit lite mycket ryk i kupén så han missar själva asfalten där. Jävla oflyt hela tiden.
efter en BMW M50-motor. Det var ju inte helt okvalificerad just nu. Det är jättestor OX55 kanske, eller så har jag stag i pappas plånbok och köpt en race-turbo. Ja, jag kan inte tro, jag har en tjej så jag ska inte riktigt ha. De initierar drift och sen är det vill att ligga så nära som möjligt. Och släpper man en halv meter på halva stopp, då ser man ingenting, jag lovar. Vad säger ni Östersund? Riksmästare Halvarsson. Och vad skönt den går. BMW, Halvarsson får lite vinner där som ligger efter. Men det är inget fel på klippet i de där bilarna. Paulsson har gjort en bedrift. Han är så jädra liten och smal. Han är jättesvår att få till på. Jag tror att han ska över efter den här gången. Jo, på händerna Östersund. Vilka riksmöckor. Så Sundsvall där jag tar om. Det är skönt. Det är nära på mig. Den går rätt bra den där motorn, fast den är en sugmotor vi har. På en större turbo och sen är den redo för att tävla. Vi har inget burkrav. Det är ganska enkelt krätselskrav. Och då tar vi där vi ska sitta på. Liknande på Tobes. Det är lite annorlunda för de har kört Twin, så de kör lite lugnare med första varven. Eller vad man nu ska kalla det för. Men lugnt, de menar inte att... De hade väl en bil i fjol? Jagande Fredrik Sjölin efter. Jag har fått information här från sidan så ska ni få i lugn och ro lyssna på V8 för att sköna sång över nejden. Och däcksröken spirar mot byn och alla är de glada på läktaren. Jajamän, Nero och Kim Fors från Eskilstuna, Gröndal, hemmabana. Inte alls har kört speciellt mycket. Applåder och visslingar. Han behöver rätt stöd. Och han är gladare än någon annan förare ändå. Och Gröndal får han till vänster bakom. Det är så här. Det är en liten heders grej för grabbarna här. Det kommer att få det koget och kontentet, företag alltså. En stark hjälp! 2 IZ-motor på sig. Men på går då. Dennis Martinsson, Tobias Andersson. Slå ihop händerna på publiken.
Persson från Söderhamn, Nino Olofsson från Bjurholm strax utanför Umeå. Det är strax utanför fast den är flera mil, men det är strax när man har kommit från Umeå. Robbe Persson och Nino Olofsson brukar inte vara så beroende på matchen. Skärpa till sig lite grann och börja köra lite närmare. Stolthet, Jim Nordqvist. Ted jagad av Strömsunds stolthet, Dennis Rikberg. Ser ni en fyrhjuling här på området så är det garanterat från Oktan. Det är där ni handlar era fyrhjulingar och skotrar och annat roligt. Här är Andreas Jansson. Rider från Stockholm. Superjagis av Jens Stark. Jens Stark som är en riktig racingtalang. Kör Porsche Carrera Cup. Han har kört massvis med bilkart och annan bilracing. Nu är det den nya sporten drifting som gäller. Jens Stark Jungelaj till Åsa T86. Vi ställer upp till lite snyggt. Först ut, Olle Olsson. Vill du och hälsa på er? En applåd för Olle Olsson! The showman! Mannen som kom på idén som har tillsammans med Östersunds båtbilar fått ihop den här fantastiska tillställningen. Och nu slutar vi inte applådera för här kommer han! Riksmästare Johan Halvarsson! Ut ur sin Nissan. Vi har silvermedaljören Jim Olofsson. Vi har Fredrik Flodin, vi har Marcus Flodin, Andreas Jansson, Dennis Rikberg, Johan Skogsby, Jim Olofsson igen, Jim Nordqvist, Robbe Persson, Tobbe Andersson, Kim Fors, Mattias Österlund, Dennis Martinsson, Jens Stark Junkela, hela ligan. Ja. Hej, Nilsjön, Olle Olsson. Mr. X-Games. Han kastar upp lite regler på läktaren. Kämpa på här i Östersund med sitt företag. Oktan. Det är där ni handlar eran fyrhjuling, eran snöskoter och eran annan Lattjo-Lajbans grejer och tillbehör och ljudvedan. Normalt sett så står jag alltid i Olofsson på bilen. Det verkar som man gör det nu också. Det är helt underbart att se. Okej, det är lite tyst. Hoppar de in i bilarna igen. Olle Olsson! Nu är det ut på Östersund! The Homeboy! Han är helt färdig med Johan. Han är helt färdig med Johan. Jag vill inte ihåg det med hans tid. De har byggt en fantastisk jävla område. Johan Halvarsson! Årets segermästare och heter Riksmästare.
grandios upplevelse på Frösön. Till och med att det gick med som Dennis Martinsson! Sen har vi Kim Fors. Nu vet vi vad det är, men nu blir de inte. Vi dränker oss under oss. Bästa som kan hända händer nu. Det ska hända mot the line-up och sen blir det att hända ut på åknöta banan. Helt motvis nu är det för Östersund. På touren, alltid glad. Dennis Wikberg, Strömsund i Supran. Sinnessjukt snyggt bygge. Mattias Österlund, Kanada vid Jumpa. En veteran i den här bilen har vi sett ladda. År ut år in. Mattias är riktigt skön profil. Helt fantastiskt. Han har åkt hela vägen upp till Östersund. Bara flyger av sig. Då är hon vänner och Mattias Österlund, Swedish Drift Sports. Killar, Team Antihero. Ulrika Dorfeli, Marcus Felin. Han tar och kör stopp på BMW.